Välkommen till Destroyer Alive 97! 97! 97! Hej! God jul! God jul! God jul! Me and Minimi! Ja, nyskapande igen! Ja. Igen. Vi överraskar ständigt. Ja. Mycket bra CGI. Ja. Jag tror vi alla känner oss lite så här nu när alla går på dieten, choklad och godis och ja, pepparkakor. Pepparkakor, så vi är alla lite mossiga i huvudet nu, tror jag. Ja, precis. Så att vad passar bättre då än att vi snackar om det viktigaste i livet? K-I-S-S. Klockan 10 om morgon för en som aldrig, ett B-människa som aldrig plejer att stå upp för klockan 11 när vi har fri. Nej, det är så. Ja, ni säger ju som en tonåring på det sättet. Ja. Men han är ju inte tonåring. Han har ju blivit 50. Det har vi ju inte riktigt firat, va, eller? Nej, vi har inte det riktigt, för han fyllde ju i samband med kryssningen där, va? Så att, han har försökt mörka det här. Mm. Oj, nu försvann han. Är 50. Så då ställer vi sportfrågan då, Nils. Ja. Hur känns det? Ja, det förhåller vi oss inte till. Är det något annorlunda att vara 50 bast och vara kissfan då? Vet inte. Nej, det är bra. Jag är inte 50. Nej, du heter det. Nej. Jag är man 50. När man är utomlands så har det inte hänt. Det räknas inte. Nej. Ja, nej, men ja, vi... Det är ju jul nu, 2018, så vi har ju suttit här några jular nu och pratat kiss här. Hur ska vi känna, alltså det här året 2018, det har ju varit helt galet om man själv vill. Alltså man kan ju sitta och vara sur bakom datorn och sin mobiltelefon och tycka att allt är skit. Men det här 2018, det har ju varit jäklar vad mycket olika saker det har hänt. Jag menar, exakt för ett år sedan här så började vi ju fundera, kommer det bli det här Vinnie Vincent? Och ja, det har ju varit så mycket småsaker som hänt. Var börjar vi någonstans? Eller hur, vad ska... Nej, det var ju nästan bli Vinnie Vincent då. Ja. Ja, det är ju skumt att det är nästan ett år sedan också. Herregud, ja, vad fort tiden går. Ja, Nils, du var ju på plats där i början på året. Ja, det var jävligt kul, och det Expo i Atlanta var något som verkligen slog till, även om det han Derek Christopher var den som arrangerade. Så nej, men det var ett väldigt kul Expo, men det var till tider väldigt dåligt genomfört, så. Ja. Men alltså med facit i hand här, alltså hur många procent spänning, alltså det var ju massa olika delar i det, för det här var väl egentligen också det första eventet där man faktiskt hemma i Sverige eller Norge eller var man nu ens satt kunde följa live. Alltså vi satt ju på en livesändning streamad och bara väntade på att Jesus skulle dyka upp då, Vinnie Vincent då. Mm. Ja, men det kändes ju som en månlandning ungefär, alltså det var alla satt och väntade på samma sak liksom. Ja, vad bra att förklara månlandning. Ja, men det var fan så. Tänkte, han har varit borta 20 jävla år och så kommer han inte på utsatt tid och det går minuter och folk bara undrar, är han på plats? Och så är det folk, ni som är på plats, som mässar hem. Jo, han ska vara i byggnaden. Ja, men det är ju det vi fick besked om och sånt där. Han är i byggningen. Jag fick två meldinger för vi hörde att han var på Eddie Trunk. Ja, just det. Han är i byggningen. Ja. Han är tjock. Det är de två ting vi fick höra först, så att sånt, ja. Okay. Och så hörde du plötsligt att han, ja, nu är han på Eddie Trunk vid sidan. Och det var så. Ja, det... Hä?
Det, altså, ja. det var liksom noe av helvetes poenget var jo at han, de som var der skulle være de første. Ja, exakt. Och så var det så roligt också, sen så var det olika folk som streamade då, sen var det någon som slutade streama, då var det någon annan som började, och så var det, så man gick emellan olika folk hela tiden, så det var alltid någon som liksom höll på, så att det var lite, ja. det var lite intressant. Precis, och sen då så är han där och börjar prata och jag menar, han såg ut och alla de här sakerna, men sen så var det en ganska glad människa och lite lycklig att få komma ut på något sätt och prata, och han var varm och försökte förklara sig vad som hade hänt och sådär, så att helt plötsligt så blev det blev en skön känsla, tror jag, bland Kiss-fansen. Ja, men vad kul att han dök upp på hela den här biten. Jag menar, det som du pratade, Nils, du var ju där och upplevde allt runt omkring och strul och hej och hå och sådär. Och... Ja, det var hela expon, det var en sån skicklig stämning, men samtidigt så var det helt the elephant in the room, alltså, som ingen snackat om. Är han en dam eller är han en man? Ja. Ja. Exakt, och jag kommer ihåg att jag skickade, om det var Niklas var väl där också, tror jag. Jag tror jag skickade en rak fråga. Ja, han var äran och typ så här, och fix svar då att ja, säkert Patrik eller de andra, Niklas var också där. Nej, han var kanske inte det. Nej. Men det var många andra som var där, Patrik och flygare och just det. Det var flera svenskar där, men ja. Nej, men precis, och hela det här eventet då, jag menar, han fick ju prata ut och hela det, och ni var ju många där som ändå drog en bra lott att ni fick bilder och fick träffa innan hans hybrisår fortsatte, eller det som fortsatte under 2018 var väl att det blev massa konstiga saker runt Vinny. Jag menar, han återuppstod några gånger, bland annat vid runt Kiss-cruisen där, och gjorde väl lite annorlunda intryck än första vändan. Det syns jag han har gjort hela tiden etterpå. Det är få gånger jag har sett någon grej att följa upp något så dåligt som han har gjort i löpet av året. Altså. Det startade ju med den Volt-grejen i Nashville, som var så jävligt pinlig på svensk. Pinsamt, pinsamt alltså. Det var sånn der, jeg bare så på det, så var jeg sånn, nei, vær så snill, og så ser du liksom Gene ordentlig sliter med dette her, på grunn av at han prøver liksom å bare gjøre det hyggelig, så sitter han ved siden, andre ved siden av, sånn, få tappe deg, er det fint at jeg er her, eller? Vi har ju pratat om det under året, att det var ju så utstuderat att Vinny var ju så himla nöjd, och att han på något sätt skulle kunna använda det här i hans fortsatta Kiss-världs situation. Och jag tror ju ändå att Gene, ja, men det var ändå en häftig grej han gjorde, men precis som Nils är inne på, så hanterade ju Vinny det lite märkligt denna på något sätt, så att Nej, det är konstigt. Ja, precis. Och sen har det varit väldigt mycket drama kring honom, alltså. Han är ju en drama queen, så det skriker om det liksom. Det är väldigt mycket drama och väldigt mycket liksom, ja, jag vet inte. Det är väldigt mycket, vad ska man säga? Det är väldigt mycket prat och väldigt lite action, kan man säga så. Så kan man väl och en del fleecebled. Ja. Ja. Nej, men alltså vad Vinny skulle behöva, det är att ha en intelligent, handlingskraftig partner som leder han igenom Kissvärlden här ett par år, och då skulle han kunna tjäna pengar och han skulle kunna göra många fans glada. Men det känns som att den kombon inte kommer uppstå, utan det är ett stort frågetecken runt Vinny hela. Men strängt tatt så behövde han inte en gång spilt någon konserter i det hela tatt, alltså. Det är bara hvis han hade grejat att komma upp med någon kule produkter han kunde sålt. Ja.
Og reist rundt, og så ikke gjør sånn som Miami og ta på seg den jævla sminka med det korset i trynet. Nei, det så jo jättekonstigt ut också, måste jag ju säga. Han gjorde ju någon variant på sin gamla sminkning. Han får inte ha sminkningen, hur är det? Det är väl någonting. Nej, jag tror det är lite sån, han har väl registreringar på den, men han føler seg ikke såpass trygg på att han vill vinna en rättssak att han tør å bruke den. Ja, okej. Okay. Men så... säljer Vinny, jag är väldigt dåligt uppdaterad på det, men säljer Vinny gitarrer till exempel? Kan man köpa en gitarr av Vinny? Det kan du beställa på nett till och med, det är utan möten. Ja. Okej, okay. Vad tar han för sånt då? Vad kostar det? Jeg lurer på om det kommer litt an på fargene. Hvis du bare bestiller på nett, så tror jeg den koster 2000 eller 3000 dollar. Nå er jeg ikke sikker på at det er rett, altså, men jeg tror det. Ok. Ja, og sen, når vi satt her for ett år siden her, så visste vi også da at 2018 skulle bli litt annorlunda i Kiss-verden da, at Gene Simmons, at han skulle ge sig ut på en årslång turné här med sitt valv då, The Vault då, och åka runt, och det var olika datum på olika delar av världen, och efter ett par månader så skulle han faktiskt komma till Sverige då, var det visade sig, och sen då genom hårt arbete bland annat av dig, Nils, så blev det ju till en Oslo också. Oslo också då, och vi, man undrade hur skulle det här bli, hur skulle det här gå, och hur ska vi känna här nu när vi har facit i hand? Med The Vault? Ja. Jag syns det startet väldigt, väldigt bra. Jag syns det var bra långt ut på hösten, och så syns jag liksom det, luften gick lite ut av det. Men selv, de flesta arrangemangene syns jag var faktiskt var väldigt bra. Men det har varit lite sånt som på, som jag syns ofta meet and greeten är, det är liksom de flesta är bra, och så kan du vara oheldig och så trekke en och komma på ett land där det inte är så bra liksom. Kvaliteten har varit lite blandad, kan man säga, på upplägg och så vidare, och ja. Sen har jag även ställt in på några ställen också. Han ställde ju bland annat in i Brasilien. Det var ju min, en av mina brasilianska vänner hade köpt där då, men han fick ju pengarna tillbaka, så det ställde de in. Ja, men de stilte ju in alla nästan som de hade annonserat i löpt av hösten i USA, och Japan blev ju inställt. Ja. Precis. Men det beror väl på att det kanske inte såldes så många. Ja, så är det ju, men det måste ju säljas ett visst antal för att det ska ha någon idé att Gene åker dit, så att så är det. Ja. Men det var ju det samma med Oslo. Vi startade den helvetes promo kampanjen här i Norge för att få nog folk till att komma. Jag skönt ju att blev det under en 10-15, så kommer han inte att komma sånt här. Nej. Det är liksom, och då lå nog lista lite lavere för Oslo sedan han allerede var i Stockholm. Ja, precis. Exakt. Men alltså, det började ju där, det var väl Los Angeles eller någonting. Ja, det var ju helt, det var ju lite PR för vad som komma skall på något sätt där, så att det gick ju inte att hålla den nivån med gäster och hela den här biten. Men... Nej, för det första där så då var han ju med, va, och tog ut alla grejerna i båten och pratade med fansen när han signade och allting. Så det var ju ett helt annat. Och det är ju lite grann som i övrigt i Kiss-värld också, att när man börjar med någonting, då lägger man lite mer tid på det. Sen blir det för mycket rutin. Man inser att det tar för lång tid. Vi kan inte fortsätta med det här. Så att vi bara gratulerar de fansen som var med då. Ja. Sen blev det inte dåligt senare. Nej. Det är inte det jag menar. Men det blev lite för mycket. Det är ju som meet and greeten, och som du sa, Nils, att det blir lite för mycket rutin på det. Det var i LA så hållt han, och där var det ju cirka, jag husker inte om det var runt 50 personer som hade köpt. Där hållt han ju på i 9 timmar eller något sånt. Ja, det var så många. Det är ju inte det hade ju inte varit genomförbart och gjort på alla ställen. Nej, men alltså
jag personligen tycker ju att, att det ändå är helt fantastiskt att han genomförde det här. För man tyckte ju ändå på något sätt innan, shit, är det här verkligen möjligt att han, i den åldern och allt där, att han kommer göra det här grovjobbet, för det är ändå det han har gjort. Han har gjort ett grovjobb, men han har ju samtidigt blivit jäkligt mycket belönad. Han har ju dratt in mycket pengar och hela den här biten, så att ju den synvinkeln, men han har ju faktiskt ändå jobbat, han har ändå tagit sig till alla de här platserna. Och, och jag måste säga att när jag var i Stockholm där och minuterna innan och han helt plötsligt dök upp där, alltså det var, så jävla, det var som att bli 12 igen i några sekunder. Alltså den känslan, det var så, kändes så jävla häftigt, även om han pratade på ett, manus som man kände igen. För att det kanske gamle Jean glömde av, att vi som är intresserade, vi tittar på YouTube, och då har man dratt nytta av alla storiesarna, så är nytt under julgranen. Men jag tycker ändå att det var fan vad coolt och häftigt och sånt där. Och sen vet vi om att i Stockholm gick det jäkligt fort. Man fick väldigt kort tid, så att man hann inte så mycket. Men Jean var ändå levererad och gjorde det han skulle. Och det är ju beundransvärt, som vi sa, att gubben orkar överhuvudtaget. Jag menar, då är han i Stockholm och kör detta. Sen dagen efter så gör han spelningen i Stockholm. Och sen sticker han direkt så fort han kan till Oslo. Så gör han samma sak där liksom. Så att han jobbar ju okej, han får bra betalt. Han har folk som sköter massa runt omkring. Men han får ändå slita väldigt mycket för att fixa allt det här liksom. Det är ingen enkel sak. Men jag följde väl lite att det var sånt på det grund på när han hade valt grejerna på cruise, att han heller bara vill ta spörsmål, att han följde att alla hade sett det för. Ja, det var så. Ja. Ja. Alltså det som är lite grus i maskineriet nu på något sätt, att Nils och Alexander var båda inne på det, att det gick lite så här. Jag menar, slutet här är ju riktigt, det är ju nästan skräckdelen här, med det här med att på Kiss Cruisen då, när man inte fick sitt vall då, så skulle man få det hemskickat, och att de fuskade, att det var någon annan som skrev. Ja, det var, ja, men vi kan dra det, för att har vi pratat om detta på en tid, det har vi inte, nej, vi har pratat om det, va? Vi men... kan göra det. Nils pratar, vad var det som hände, dra storyn. Ja, vi vet ju inte helt vad som hänt ännu, men det var jag vet bara om ett tillfälle alltså. Men så ja, men det var ju ett tillfälle. En person som hade fått en vault som var signerat först, och så någon, en eller annan som hade skrivit besked på uppe på locket. Men min teori vad som har skett är att poängen att alla som skulle få det hemskickat, de hade fått en sån lapp hvor de skulle skrive beskjeden. Så har sikkert Jean fått alle de, så har han sikkert ikke fått den ene lappen til den personen. Så har, og når de har kommet tilbake til lagret til Rhino, så har de sikkert, oi oi, den har de glemt å skrive, så er det en eller annen luring som har funnet på at, ja, men da skriver jeg da. Ja. Jeg tviler på at Jean har hatt noe med det å gjøre i det hele tatt, altså. Nej men så här är det ju, att det är ju någon som löser ett problem, och sen så är det ändå den personen som får skulden, det är den personen som är längst ifrån, han som städar lokalen som de här står i, det är hans fel är det. Alltså det är klart att det inte är Gene Simmons som har beordrat det här, utan det är någon som försöker lösa ett problem. Problemet var ju det att det var så osmart. Den personen, jag delar ju faktiskt hytt med den på en Kiss Cruise. Okay. Och så jag känner ju den här personen och har mässat lite med den här personen som har köpt massa basgitarrer av Jim Simmons innan och träffat massa, alltså ser ju sakerna direkt, och alltså en random fans från Brasilien som aldrig har varit med hade kanske inte upptäckt det här, men den här personen upptäckte det på 2 sekunder. Och det som är lite unikt, det är ju också det att den här personen gick ut och berättade snabbt på Facebook om det här, och även svaret från Kito som sköter det här då, att de hade gjort fel. Jag menar, det jag blir förvånad, det är ju det att
att Keith då som sköter här säger till, borde sagt till den här personen att ta bort allt överhuvudtaget och nu ska vi återigen säga att det finns två Keith där. Det är Keith LaRose och så är det den andra Keith som sköter Keith, om. Keith Valcourt. Precis, ja. Han som sköter Gene Simmons turné här då. Ja. Precis, och det blir jag väldigt förvånad att han då inte säger till, ta bort allt från sociala medier, medge ingenting, utan någonstans så vet du, den här personen ändå fått härja lite och berätta att ja, men jag ska till och med bli kompenserad med flygbiljett och ett nytt, jag ska få träffa Gene en gång till och såna här saker, och det kommer ut istället för att bara hålla låg profil. För att nu är det ändå ute i Kiss-världen att Kiss har fuskat, eller Gene eller vem nu det är, men det har fuskat, och det kommer ju alltid göra alla misstänksamma i fortsättningen att det faktiskt är möjligt. Sen men det jag inte skönner är att det är sån där, den idioten som har gjort det, den borde heller bara sendt ut den volten med, för det stod, Gene hade skrivit to namnet och signaturen. Alltså bara som sagt att dessvärre blev lappen din borte. Det är ingen. Ja. Jag menar, jag hade jag fått volten och det hade stått to Nils och den hade varit signerat av Gene, så hade jag grejt att överleva med att det inte stod någon melding där. Ja. Mm. Nej, men absolut. Hela den här historien är ju, det är ju lite roligt ändå när det händer saker på något sätt som strular till, för det blir någon form av spänning. Men jag tycker inte ändå det att Gene Simmons år 2018 har ändå varit helt fantastiskt. Alltså hans soloturné, det blev ju fler och fler datum till höger och vänster, och en av höjdpunkterna måste ändå varit Stockholmsspelningen. Det är helt klart, för alla jag känner som har sett någon andra konserter på den turnén, så syns Stockholm var liksom det största av alla de, alltså. Och sen är det ju precis som när Ace spelade på Gröna Lund för ett antal år sedan, att det är kul också att Gene kommer tillbaka dit, i och med att den spelningen med Kiss från 76 är så legendarisk, så det är kul att han står på samma ställe och spelar liksom. Så att, Och det som var så himla roligt med den här spelningen också, det var att det var innan konserten så var det en väldigt härlig atmosfär, för att vi hade sån, alla som var där hade ju sån bra möjlighet att träffas. Vi har pratat om det lite innan, att på en arena och sånt så har folk olika sektioner de ska in på och kommer från olika håll, men här inne var man på Gröna Lund innan och så samlades vi samma barer och på något sätt, så det blev väldigt kul, eller och så kom de flesta så pass tidigt i såna tillfälle, visst det skulle bli mycket fortare och vanskligt att komma in, så det var, jag syns det var, allt var perfekt med den konserten där, syns jag. Ja, det tycker jag. Men för att inte snacka om vädret då. Ja, vädret var ju jättebra också. Ja, det var underbart, och sen så spelar han ju bra setlist också, och det var asbra var det, alltså man Sen när det gäller Kiss då, om vi ska prata lite om det, så blir det ju verkligen ett mellanår. Jag menar, det bandet gjorde var ju de här spelningarna i Spanien och Portugal, och man gjorde kryssningen, det var ju det man gjorde i år. Mm. Och det visste vi ju om att det skulle bli ett mellanår. Och just de här spelningarna nere i Sydeuropa då, det blir ju verkligen, vad ska man säga, allting blir ju återanvänt på något vis där. Det var ju liksom, det var samma som året innan, kan man säga, fast man gjorde det en gång till, och man hade bara bytt ut datumen på tröjor och så vidare. Sen har man bara skrivit liksom 2018 istället för 2017, så att det var liksom, det var verkligen en fortsättning på den 2017-turnén, kan man säga. Vi pratade väl lite om det tidigt i somras, eller sent i somras, att precis det som du säger, Alexander, just det där att det kändes som man inte lyfte en millimeter på någonting. Alltså, hur svårt hade det varit att göra en ny t-shirt design eller vad nu det än var, utan man nästan demonstrativt valde det här spåret för att inte göra något nytt, för att nästa år, då ska vi antagligen göra en stor turné. Och det visste man ju redan i sommar att det kommer bli 2019. Så att det kändes väl som att det finns ingen anledning att vi lägger ner någon energi på det här. Utan nu ska vi göra, vad det nu var, 5 spelningar i Sydeuropa. Det finns ingen anledning att lägga ner någon tid på det. Utan vi kör på det gamla spåret som vi har. Ja. Men det var det vi hade.
Ja, det, men det er noe som jeg føler er litt sånn typisk Kiss for tiden. Og det er en av de tingene som irriterer meg faktisk litt med Kiss også, altså. Det er sånn der, når dere først gjør noe, så legg ned litt mer energi i det. Det tycker jag absolut, men vi hade väl ganska trevligt ändå, typ i Portugal. Vi fick ju se Kiss gjorde sin andra spelning någonsin i Portugal, och den första var ju den första osminkade spelningen, och så detta då Lissabon var ju deras andra spelning någonsin i Portugal, så det var ju ändå lite men det var kul. Och sen är det som alltid när man åker runt att det finns en anledning, som jag kanske aldrig varit en person som har tänkt att nu ska jag åka till Portugal liksom, men nu när Kiss spelade det där så fick man liksom en anledning att åka dit. Så det var ju liksom lite som i många andra ställen också, det var ju lite kul så. Precis, en kuriosa här då, jag filmar ju lite låtar här och där, och i just i Lissabon så filmar jag en låt då som heter I was made for love you, och la upp den på YouTube då. Jag valde faktiskt så, men jag kör en av Pauls svaga låtar nu och lägger upp det. Men det är helt galet. Alltså nu när jag gick in för 2-3 veckor sedan och kollade, och så då hade jag nästan 200,000 unika tittningar på den, och nu så ökar det med 3-4,000 tittningar per dag på alltså en av Kiss största låt, men en ganska bedrövlig framförande. Det är en ganska okej filmad och så, men det säger ju lite om hur det är, för jag filmar ju några andra låtar som är mycket bättre och typ så här, men som kanske bara har 500 tittare, 1000 tittare, och så lägger jag upp I was made for love you. Det bara öser in. Men det kan hända att den är länkad upp i en eller annan diskussion eller något sånt, på ett exempel på hur dålig Paul kan synge för exempel. Och då har du, visst den är på visst den är länkad på Facebook ett land sted, som ett exempel, så för att få det antal kan bara gå sån, vet du. Absolut, men jag ser att det pumpar på. Jo, men det, så är det, för jag har ju fått någon klipp upplagt på Kiss Online och sånt där, och då får du ju 30-40,000 tittar ganska snabbt om det är helt okej. Men här det här saknar motstycke, så till sommar så har jag säkert 500,000 besökare på just den låten. Och jag har ju filmat några riktiga fantastiska godbitar genom åren, men den här kom ju nästan sist på listan. Men så att den här diskussionen vi har haft innan, att stora låtar och sånt där, det påverkar. Men sen är det väl givetvis som du säger, Nils, också. Mm. Det kanske är på något forum i Libanon eller någonting där. det landet var det gissat på också. Ja. Jag tror du är med Iran eller Syria, tror jag. Kiss Army. Kiss Army Damaskus som har... Precis. Nej, och sen vad är mer hänt? Ace Frehley, jag har ju, vet du det, varit aktiv och han har hyrt in sig på Gene Simmons band här nu, och eftersom Gene ska spela ganska mycket med sitt gamla band då, med Paul och de här då, så behöver ju de ha spelningar, och nu kommer ju Ace köra rätt mycket med. Vet vi om Ace är på väg hit eller någonting, eller nej, vi har inte hört någonting om det. Okay. Men han sa på cruise att han hade varit i diskussion med några festivaler, men det burde ju nästan ha kommit nå, hvis han har blivit bokad. Ett problem med Ace är att han, efter vad jag skönner, att han är rimligt dyr alltså. Ja, okej, det är så. Han tar ganska bra betalt, ja. Så men allikevel så är det sån, i Europa drar ni ju faktiskt lite människor. Det verkar ju också som man gör i USA. Du ser det där. Nej, jag menar som med allt annat, så är ju Kiss väldigt stor i Skandinavien och sånt, så det känns ju ändå som att skulle han komma hit igen, så skulle han ändå ha en ganska stor publik, känns det som. Jag tänker ju på Liseberg i Göteborg exempelvis. Jag menar, nu ska väl Dee Snider och sånt här åka och komma hit och spela. Alltså det, han är väl ändå i den klassen på något sätt. Ja, absolut. Så att, men det är precis så. Sen får vi kanske nämna att Jeans mamma har ju gått bort också.
Det är inte så länge sedan, och det var väl en av anledningarna till att han ställde in volten i Las Vegas. Tror vi nu, för att det var ju, ja, det var ju grejer inom familjen då som det stod som hade hänt, och sen så var det väl bara några dagar senare, en vecka senare någonting, så stod det ju sen då att hans mamma då, vet du, Flora hade avlidit då. Jag har diskuterat det med några Kiss-fans här, för att det är ändå, det är en del som reagerar åt alla olika håll, men antagligen så gick väl hon bort ganska snabbt där ändå, och Kiss hade ju några inplanerade saker, och där måste ju på något sätt showen rulla på, och när det gällde det så la man ju lite locket på i några dagar, tror jag, för att kunna genomföra Kiss PR-saker som var planerade, och att inte det då skulle stjäla uppmärksamheten då, så kom ju beskedet om bortgången några dagar efter. Så att antagligen så hade man bara lagt locket på. Vi håller locket på i 8 dagar eller någonting här om det här, så går vi ut med det sen. Men alla vi som är uppväxta med Kiss och det här vet ju hur nära Jeans mamma har, och de har stått varandra. Genom tiderna så har ju det dykt upp bilder. Jag menar, för länge sedan på 70-talet så dök det upp bilder på Jean och Jeans mamma, och på 80-talet så finns det några. Finns ganska häftiga bilder där när hon är och hälsar på Kiss-spelningar och sånt. Ja. Och sen finns massa sådana bilder. Så det är Men nu vet ju inte jag detta, men jag är jätte att han har varit i New York den helgen. Han sa så kommer tillbaka till LA till då. Så jag menar, du kan säga vad som helst om man inställer ting, men akkurat det är en ting man har respekt för. Alltså. Det är sån... Ja, och sen är det lättare för honom att ställa in hans egna grejer, för det är ju bara han som bestämmer, om man säger så. Men det är ju svårare när Kiss har ett uppdrag, och det blir ju väldigt svårt att ställa in. Liksom. Jag tror att man genomför till så mycket max det bara går att genomföra. Och jag menar, sen är mamman dog ju av ålderdom, det var ju inte något plötsligt så. Nej, hon blev väl 93 var, tror jag. Jag syns alltid det har varit sådana, moren min var ju lika gammal som Jean sin mor, så jag har alltid sett lite så parallellt och sådär, och jag också hade ett jävligt gott förhållande till moren min, så, och hon gick ju bort 3 dagar efter jag kom tillbaka från Atlanta i januari. Så det, jag var sån där, syns det blev nästan lite personligt. Jag syns sån väldigt väldigt synd på honom liksom. Det var sån Men allt sånt får man ändå ha respekt för. Det är lätt för folk att sitta bakom en skärm och gnälla på saker och ting, men man måste liksom ha respekt för när anhöriga liksom går bort och sånt, och så är det. Nej, men det var fint allt här efter. Alltså mina Jean visar sig, han är mänsklig och väldigt personlig även i denna stunden. Och även Paul gjorde ju ett fint meddelande tillbaka. Shannon skrev ju också. Ja, men jag tänker Paul som skrev att jag har känt Jeans mamma lika länge som jag har känt Jean Simmons och sånt där. Va? Och det stämmer så att. Och sen har ju Jeans mamma alltid för oss alltid varit väldigt känd, om man säger så, för oss, för att han har ju alltid pratat om henne väldigt mycket, och då, när de flyttade från Israel till USA och hon överlevde förintelsen och allt det här, så att Jean har ju alltid pratat väldigt mycket om sin mamma, så att vi känner ju till henne väldigt mycket, mycket mer än de andra föräldrarna, om man säger så. Det korta vi har fått reda om henne, så verkar hon vara en, hon verkar ha varit en kvinna med skinn på näsan och ganska rolig också. Om man jämför med Paul Stanleys föräldrar, nu lever pappan lever, han är jättegammal, han är väl 100 år eller någonting. Ja. Men de har man ju aldrig, har man ingen karaktär av överhuvudtaget. Jo, hvis du läser boken till Paul, kommer ju särskilt moren till Paul väldigt dålig undan, absolut. Jo, men det menar jag, men jag tänker mer offentligt, det är ändå Pauls ord i en bok, men jag är också sån där i förhåll till boka till Paul, så syns jag nästan det börjar bli sån
nesten litt urettferdig mot, mot moren, ja, med tanke på at de har tross alt datteren til søsteren har jo de oppfostret som, som sitt eget barn etterpå, og det det kan jo ikke være de må jo ha litt bein på nesa de også for å kunne gjennomføre noe sånt. Så jeg tror det er veldig sett gjennom hans blikk, altså ikke så veldig objektivt nødvendigvis. Sen så kom ju då det vi väntade på då med, i kissvärlden, att man pumpar upp en ballong jättehårt nu och ska göra en superturné under 2019 då, så att det är ju det som har avslutat kissåret här nu, att alla laddar inne och bokar biljetter, flygbiljetter och funderar och kollar i sina fickor om de har mer pengar att spendera när det gäller Kiss här, så att nu har vi ju, jag menar, nu summerar vi 2018, men vi har ett 2019 som kommer också bli otroligt händelserikt. Ja, vi har ju extremt mycket att se fram emot inför nästa år, så är det va? 2019 kommer ju bli Kiss mest aktiva år. 2001 var man jäkligt aktiv också, men man kommer göra ungefär 100 spelningar, 100 konserter. Och året har ju 365 dagar, så att, så att man pumpar ju ballongen stenhårt här och ja, det är nästan en reunionklass på 2019 alltså, för de gör ju väldigt väldigt mycket spelningar, så att det så är det ju. Och sen är det ju häftigt också det här som Keith la ut bara för några dagar sedan, och när de är i Los Angeles nu och gör en sån här production. De har byggt upp hela scenen där, nya scenen där, i en arena i Los Angeles. Och de går igenom hela showen och jobbar med showen. Och han skrev en hel del där, Keith, om det här. Att det var liksom, ja, vad han upplevde och så vidare. Han kunde inte avslöja någonting, men han skrev väldigt mycket om det liksom. Och det verkar ju väldigt, nu ska man ju inte, jag menar, hans, på något sätt får man ju se det lite så här, att hans jobb är ju ändå att sälja in detta också. Det är ju så va. Men man får väl hoppas, jag menar, det verkar ju i alla fall som att de har slängt ut allt gammalt, och att det är verkligen, allting är verkligen nytt, verkligen känns det i så fall när man liksom läser om det. Jag vill se det först innan jag kan gå så långt. Man är så luttrad på det om man säger så här, på förhand så låter det ju bra i alla fall, men å andra sidan gjorde det med Spindeln också bland annat 2013, och den blev ju inte så jäkla bra som alla sa att den skulle vara, så visst är det så. Ja, men samtidigt så är det också, hvis du ser lite tillbaka på det nu, så när jag ser någon Spider Stage nu, så var det trots allt kul att det var något nytt alltså. Ja. Och spindelscenen var ju jävligt kul när de väl kunde använda hela spindelscenen. Tyvärr var det ju många ställen de inte kunde göra det på, för att arenorna var för små. Det fanns inte liksom, speciellt i USA vet jag, när 2014 när jag var runt där, då var det ju många av de här amfiteaterna som var alldeles för små, så att det gick ju inte att använda hela spindeln. Så att de gångerna när de spelade på så stora ställen så de kunde använda hela spindeln, då var det ju ganska häftiga då faktiskt, måste man säga. Men sen får man ju tänka också hur Kiss ska turnera och göra så här. Vi var inne lite på att det hade varit coolt om de kom upp som de gjorde på 79-turnén, alltså ur marken och sådär med lampor och sånt där. Men kör man utomhusspelningar och sånt, och så är det ju svårt. Då är det här skynket, mystiken, det är ju på något sätt det som funkar, för då kan man täcka av scenen och så kommer de ut. Alltså att ta rök och ljus, det kommer ju inte det, om de skulle välja det spåret så kan de ju inte använda det på mer än på inomhusspelningar, men samtidigt är det väl bättre än inget, så att vi får se. Ja. Så ja, men jag vill i så fall ha trappor. Trappor. Fast nu är problemet att jag vet ju att Gene har väldigt svårt nu för tiden att gå i trappor. Han kan inte göra det typ med sina, han har väldigt svårt att gå i trappor med sina. Ja, men han behöver inte gå i trapporna. Vi ska bara vara bara vi har trappor. Då får Tommy gå i trapporna istället. Ja. Ska de lysa eller någonting då också, eller? Blinka. Ja, blinka med trappor. Orange.
orange. Nej, men det så att det har ju kommit, jag menar, det behöver inte bli så långrande det här, men det har ju slängts ut till höger och vänster. Först var det 25 låtar, sen var det nere 20 låtar, nu kanske det är 18 låtar alltså, och sen så har vi Paul som ska få hjälp med sången lite och sånt där, så att vi har ju mycket spännande att se fram emot, och någonstans så vi har sett nya dräkter, och i första skedet när vi såg dem så alla var wow och så där, och nu kanske man ändå börjar fundera, men nu har man sett i slutet att det har gjorts några korrigeringar och sånt på botsen och så där, ja, så, lite så. Så att de kanske håller på och fortfarande och finslipar lite exakt hur det. Och sen hade de väl jobbat nu med scenen och den här produktionen, så hade de jobbat ihop med någon kille som har jobbat med Broadway-grejer och sånt också, tror jag, va? Det var någon kille som har jobbat med Skönhet och Odjur, tror jag, den musikalen. Ja, precis. Nej, men så att de har väl liksom olika sådär vinklar på att göra allting sådär. Så, och, ja. Ja, alltså att nej, men det ska bli jäkligt spännande, och som sagt, de har ju några avbrott här, men det börjar med en lång USA och Kanada turné, eller ja, USA kan man säga egentligen, och så blir det ju Europa senare i år då, så att, så att, eller nästa år då, så att ja, det är kul. Jag menar, vi Australien. Ja, Australien också. Och sen är det ju väldigt ovant, det vi också sagt tidigare då, men nu när vi ändå summerar så kan vi nämna det igen, att det är väldigt ovant att de har gått ut med så här mycket på en gång liksom, för det är inte riktigt likhist. Som i Australien till exempel då, att de går ut med det över ett år innan, så går de ut med att de ska spela det. Det är ju många band som gör så, som Maiden eller som Metallica och sådär, att det kan stå på hösten att de spelar nästa sommar, men det är ganska ovant när det gäller Kiss just att de går ut så långt innan. Och jeg vet at vi antageligvis kommer til å se noe Japan-turnéer på, nei, Japan-datoer på nyåret 2020, ja, om et lite øyeblikk. For da lar de sikkert scenen stå i Australia og skitten bare over til Japan. Ja, jeg har hørt litt grann om de teoriene også. Så det litt konstigt, og jeg har jo kontaktet i Brasilien. Och i månadsskiftet september-oktober så har de Rock and Rio i just i Rio. Och det är lite konstigt att de inte har blivit klara dit, kan man tycka. För där är det massa som spelar. Det är Maiden och det är Scorpions och det är Whitesnake och det är möjliga artister. Det är Flappard spelar där. Så de har varit på mig massa. Har du hört någonting så här? Har du hört något om det? Jag har inte hört någonting om det. Och de spelar ingen annanstans då heller. Så att det kan man tycka då. Att det här, Rock and Rio är inte varje år heller. Jag tror det är bara var tredje, var fjärde år de kör eller någonting sånt där. Så att ja, det är lite märkligt att nej, men det är precis. Men det kan ju komma, det kan ju komma. Paul Stanley kommer lite skor också under året här. Han vill ju också vara lite aktuell och... Ja, Nils visa. Nu ska Nils visa. Nils ska alltid vara värst. Ja. Ja. Ja, men vi vet ju att du har fått inne. Men du har ju fått en sån. Nu ser vi inte, där ser vi autografen. Nej, du har autografer på den. Ja. Nej, det är bra. Nej, men jag har i alla fall skor. Så. Ja, jag har inga skor alls. Alltså, men vad kommer de acceptera dig då på konsern, Alexander? För ja, det hoppas jag. För det är väl ändå... Är det ett krav? Ja, om du är en diehard-fan så ska du... Du ska gå med dina polskor varje dag. Ja, det är så. Ja. Har du brukt det ut ännu eller? Nej. Jag väntar till våren. Första. Ja, men nej, jag tar nog med mig dem till USA när jag ska se Kiss. Just. USA. Min sen får jag vara just där. Sen får jag vara lite ego då när vi ändå är jultider där, att det fanns ju i lokala radiostationen P4 Skaraborg där jag bor i mitt område, där så hade de ju en jultävling. Där man fick skicka in bilder på den bästa, vad ska man säga, balkongen eller huset eller någonting med en juleljus. Ja. Och då skickade jag in en bild på min balkong där, men som jag har satt upp en stor jäkla kisslogga på. Och lite tomtar och grejer. Och jag råkade ju vinna alltihopa, så det var ju lite festligt. Ja. Ja, men det, du råkade ju tipsa oss kissfan att gå in och rösta, så, ja. så att att du vann var ju inte så överraskad. Det var faktiskt, jag lobbade ganska hårt för det faktiskt. Jag gick in på några, faktiskt det finns några sidor
som är kring min stad där jag bor, Falköping. Mm. Finns det några sidor där som man kan, ja, det är, vad händer i Falköping, mm, och så vidare. Dela ut och gå in och rösta. Så att, mm, det är nog jäkla massa folk som har röstat. Så jag tror det är jävligt många nordmän som bara... Ja, det känns så. Men det är kul, och så mina vänner brukar säga att jag gillar ju att synas. Så att, varför inte? Ja. Så att, ja, vad blev, det blev bara ära då? Det blev ära, och så fick jag någon sån här högtalare som jag kan koppla till telefonen, fick jag. Och så fick jag massa prylar som det står radiostationens namn på, typ. Ja. Fick du kaffekopp på, eller? Nej, ingen kaffekopp fick jag inte. Jag fick allt möjligt annat, fick jag. Ja. Nej, men det är kul. Det är kul. Det är alltid roligt. Alltid retar det någon. Vilken datum åker du till andra sidan? Du ska se premiär. Ja, det är väl åker och sånt där. Ja, då är det en månad kvar ungefär. Ja, och det går väldigt fort nu att det är julledigt och sånt nu, och så blir det nyår och så kommer man in på nya året, och sen så är det bara några veckor kvar sen. Mm. Ja, kul. Ja, det blir spännande att se det. Jag ska se Kiss live i USA första gången. Det ska bli skitkul. Och, just det. Och så att det är spännande så. Det är ändå kul att man kan sitta här med tomtemussa och att favoritbandet, att de är på tapeten fortfarande och sådär, och att man ser fram emot någonting här. Och jag ska säga det i Oslo och Trondheim. Jag är verkligen stor planer. Du håller dig till Norge. Ja. Det är ju så jäkla skönt, för att på de svenska forumen så är det folk som nu när Paul och Keith och alla de här har pratat om den här nya scenen, och så ska vi undvika att titta på YouTube-klipp och så. Ja, det ska vi göra. Alltså, jag säger bara lycka till. Hur är det möjligt att, om man är så här nörd som vi är, att hålla sig från att titta på det här? Runt med den här Vancouver-spelningen så kommer det bli, jag menar, flödet i Facebook, det kommer bli helt galet. För det kommer bli bara en massa bilder och klipp och länkar, och det kommer bli hur mycket som helst att göra allt. Så. Det är nog svårt. Då får man nog stänga ner Facebook helt och hållet i så fall. Jag tror det blir ganska svårt att undvika annars. Precis. Nej, det var... Snack om svenskeband. Jeg og Glenne fant akkurat ut at vi blir en dag til i Trondheim for å se på The Helicopters og Backyard Babies. Ok, altså, kul. Sånn. Ja, det. Ja, nej, men det var, ska vi nöja oss eller har vi något mer? Eller? Det känns ju som det här avsnittet inte behöver bli så jättelångt, för vi har ju summerat lite grann. Vi har bara en ting, Sailwayen på krusen, den må vi nästan prata om. Just det, ja, det får vi göra. Det var en magisk upplevelse, nästan på linje med Kiss Unplugged alltså. Ja, just det. För det blir återförening att Ace Frehley dök upp på scen och även Bruce Kulick. Ja. Siden det ikke skjedde i fjor med Bruce og Bob, så hadde jeg ikke forventet at det skulle skje det helt tatt nå eller altså. Ja, det var jo riktig snyggt. Så i forhold til hvor mye låter de kommer til å spille på turnéen, og de spilte jo 20 på krusen nå. Så jeg tror vi får dere for akkurat det samme setlisten som... Jeg har en følelse at Kiss ikke kommer til å bli det bandet med store overraskelser fremover. Nei, men så er det jo. Det var som jeg har sagt tidligere, at kjør de en standard setlista, så tror jeg kommer ikke gnella for det. Altså, det enda kravet jeg har egentlig, det er at God of Thunder er med. Jeg tykker den skal være mer ikke, som man sier, bloddreglingslåt. Jag tycker att den ska vara, jag tycker det blir helt fel när han gör det i War Machine eller han kör I Love It Loud, jag tycker det blir helt fel. De låtarna får gärna vara med, men jag tycker ändå att det är God of Thunder som är hans liksom låt så. Jag tycker ändå att liksom, då faller man inte så långt heller. Nej. Om man ändå går in med det att få höra Shout Out Loud, få höra Little Rock City, få höra Deuce, är det den nivån det ligger på liksom, så är jag ganska nöjd. Ja. Det var ju ganska roligt, Tommy Thayer hade ju varit med i någon intervju och så skulle han lista sina 10 Kiss-favoritlåtar, och den var ju väldigt, väldigt inställsam för att matcha. Ja. Den stora publiken där han listar I Was Made som en av hans favoritlåtar och sådär, så typ det var också väldigt spännande.
Nej, det var ju det, men samtidigt så måste man förstå att han blir intervjuad och han bara nämner låtar som folk aldrig hört talas om, så funkar det inte heller. Så att, nej, men det, och sen, den här gången kommer det nog låta ganska bra också. Så att, ja, så. Men det kommer väl göra det. Så att, nej, men det ska bli spännande att se hur det här mynnar ut i allt det här. Vi vill bara hålla tummarna att USA-turnén blir framgångsrik för dem, så att det blir en fortsättning på, för vi kan väl också förvänta oss att de kommer göra fler konserter längre fram. Ja, fast det är ganska intressant nu hur det kommer att bli 2020 då, för att frågan är hur mycket det kommer att bli i USA 2020, för jag menar, nu har de lagt till massa datum efter Europa, så att nu täcker de ju upp hela USA redan 2019, så att det blir ganska intressant hur de liksom ska som man säga, i juletider, får man vara lustig att säga, knyta ihop säcken på något sätt. Lite grann. Nej. Så bara. Nej, för att jag menar, Europa vet vi att marknaden är bra, och där blir det ju något 2020 också. Men hur lullar de ihop det andra här? Sen hade jag ett annat stickspår bara snabbt. Kiss Cruise 2019, där vet vi ingenting om heller. Och hur kommer detta påverka nu att Kiss är väldigt aktiva? Det känns ju som att alla är ju rätt fokuserade på Kiss-turné här nu. Men det som är att jag diskuterade för faktiskt här igår, men det är sån där i förhåll till, nu ska det sägas att selv om ett fantastiskt Sailaway-show, så var det inpackningen runt de andra tingene som gjorde mycket av detta cruise nå jävligt bra. Så sån där, visst du bara hade varit, visst inte Bruce och inte Ace hade varit där, och du hade stått igen med de Kiss indoors-konserterna, så hade du varit ett relativt svagt krus, selv om jag hade det kul på konserten. Så jag har väldigt vanskligt att se hur de ska greja och bygga upp något som matcher krus i år nästa år. Ja, det är det som blir problemet, va. Och det hade de ändå fördelen nu då, att de ändå väntat med Ace så länge. Ja. Vad hade hänt om de hade haft med Ace redan andra året, säger vi. Då hade det spåret varit borta eller sådär. Så att de har ändå, jag vet inte riktigt. Jag gissar på att Ace och Bruce dyker upp en gång till. Ja, men det är inte lika stort som första gången. Samma Nej, så är det. Men det enda måten jag kunde tänka mig att de grejer att hype det så att det var, visst de hade hypat det med att det var det sista Kiss-kruset. Ja. Så, men jag har en känsla att det sista Kiss-kruset inte kommer för i 2020. Ja, det är en of the Kiss-kruset. Jag tror det sista Kiss-kruset kommer i 2020. Ja, det kan de vara så. Det kan de vara så. Och då är vi där allihopa, eller? Jag för min del så är det rimligt stor chans för att det är där i 2020. Jag kommer nog inte att dra nästa år. Nej, jag lovar ingenting, men det kan ju mycket möjligt vara så att jag är i 2020 också. Jag ser på ditt skägg att du är väldigt tveksam. Ja, det är bra. Nej, men vi får se, men vi kommer nog få vänta en bit in i kanske januari, februari innan vi får någon info om Kiss Cruise, eller vad tror vi? Ja, det tror jag, men jag bara ser för mig att Kiss Cruise 2020 hade varit en helt glimrande ting att ha farväl till Die Hard fansen, och så typ en eller annan stor konsert ellers hade varit farvelet till massen liksom på en måte. Man sänker fartyget i samband med så ser man båten går ner med fansen, och så Kiss flyr och går upp ett helikopter. ja, eller dö med Kiss. Ja, fy fan. Nej, men ja, men vad kul. Då tycker jag att vi på något sätt ska återgå till våran godis, chokladdiet och fortsätta det här julfirandet. Och, ja, vi keep on kissing!